Kommer Sverige snart att gå med i euron? De flesta svenskar kanske inte vet om det än, men jag tror att vi lever i kronans sista dagar. Och det beror på att EU håller på att förvandlas till en kanelbulle. Ni lyssnar på Världsekonomin med Katrin och Claes, eller hur Claes? Ja, absolut. Vilken spännande inledning. Jag sitter som på nålar. Ja, jag hade inte kollat av den inledningen med dig på förhand kan jag säga. Men jag vill också säga tack för att ni lyssnar på Världsekonomin. För det är inte bara du och jag här, Claes, även om det känns så. Vi har ju lyssnare också, vilket är tur. Mm, det är roligt. Ja, vad gör du den här veckan? Ja, men vi har ju spännande grejer som händer som inte handlar just om euromedlemskap kanske, men det är amerikansk inflation, det är svensk inflation, det är Fed-möte i veckan. Så att full fart kan man säga. Full fart. Och nu här kommer jag att tvinga dig att prata om de stora linjerna, de riktigt stora linjerna. Men jag skulle faktiskt vilja börja med att fråga dig om du har varit på The Red Lion, som är en halvsunkig men inte helt sunkig pub här i London, i Whitehall, alltså regeringskvarteren. Det låter som en brittisk pub generellt, just så. Men jag har inte varit, jag tror inte jag varit på den, det skulle jag nog komma ihåg. Nu skulle jag nog komma ihåg. Nej, men den är känd. Varje brittisk premiärminister fram till Edward Heath på 1970-talet har varit där och druckit öl. Charles Dickens hängde där på sin tid och ja, den är väl från 1500-talet, så ganska ung med brittiska mått mätt. Men den spelar viss roll i historien om EMU, eller varför det kom sig att Storbritannien inte gick med i euron och inte gick med i euron på det sätt som man valde att inte gå med i euron. Och det här, den här historien utspelar sig efter valet 1997 när Tony Blair och Labour vann en lika stor jordskredsseger som Labour förväntas göra här igen om några veckor i Storbritannien. Vi har ju val här den 4 juli. Och det var ganska oklart vad den här nya regeringen faktiskt ville när det gällde euron. Det här var ju 97, så att det här europrojektet rullar ju på med en väldig fart där fram mot millennieskiftet. Och då bestämmer man sig, finansdepartementet tillsammans med nummer 10 Downing Street, premiärministern, att man då medvetet ska gå ut och vara väldigt vag gentemot journalister. Vara väldigt vag gällande vad man tycker och tänker om euron och när och hur Storbritannien i så fall ska fatta beslut om det här. Och man sitter i möten och diskuterar fram exakt hur vag man ska vara och vilka ord man ska använda för att framstå som tillräckligt vag. Men då är då en politisk tjänsteman till finansminister Gordon Brown på The Red Lion Pub, vilket inte är helt ovanligt i de här kretsarna, och han får för sig att efter några glas öl självmant ringa och briefa The Sun, tabloiden The Sun, om vad regeringen egentligen tycker om euron. Och efter ett par öl på The Red Lion så är man inte så bra på att vara just vag, kan du tänka dig. Han till och med ger The Sun rubriken för vad han tycker att de ska skriva i morgondagens tidning. Och det är ju sällan en bra idé, kan jag som journalist säga, att tala om för oss journalister vad vi ska sätta för rubrik. Gör inte det. Men han föreslår till och med att rubriken ska vara Gordon Brown räddar pundet. Och det var ju inte så vagt, kan man säga. Men det här är ju... Blev det rubriken då? Det borde vi faktiskt kolla. Den här historien är omdiskuterad och vad som stämmer och inte stämmer. Men vad jag har förstått så är det här den version som nog det ligger mest i, helt enkelt. Men det här bidrar faktiskt till att, så att säga, regeringen har ju tagit en position nu på grund av den här briefingen. För det som står i tidningarna är ju, som vi alla vet, sant. Men jag tycker det här är lite... Men det var väl aldrig riktigt nära att man skulle överge pundet för euron. Nu har man ju övergett EU till och med. Så att det känns som att britterna har ju alltid varit liksom motvilligt delaktiga i det som sker på kontinenten. Ja, det har väl gått lite fram och tillbaka, men absolut. Och vi kan absolut återkomma till det. För jag tror att det spelar roll i den här kanelbullehistorien som vi ska försöka diskutera i dagens...
poddavsnitt här. Men jag ville börja på The Red Lion Pub, för att det, jag tycker det är en bra historia om hur politik egentligen skapas och hur saker och ting kan bli annorlunda. Det är också det brittiska motståndet mot EMU tog ju också formen i de här fem ekonomiska testerna för euron, som då var vad finansdepartementet formulerade. Huruvida euromedlemskap var bra ekonomiskt för Storbritannien på olika sätt. Och de kan det finnas en poäng att återkomma till nu när Sverige, enligt mig, är på väg att gå med i euron. Cliffhanger, Klaus. Ja, cliffhanger. Alltså man kan ju bara rekapitulera att vi har ju haft en folkomröstning i Sverige 2003. Det var ju ganska tydligt. Ja, den missade du den? Jag missade den. Den var ganska tydlig nej till euron. Och sen har ju opinionen varit generellt sval, ännu mer kritisk eller ännu mer negativ till att gå med i euron sen dess. Men på slutet så har det ju varit till och från, kan man säga, lite större stöd för euromedlemskap. Och det har ju korrelerat i alla fall, det är viktigt det där med korrelation och kausalitet. Det vill säga det är oklart vad som egentligen driver vad, men det har sammanfallit med att kronan har försvagat. Så att det går i alla fall att föreställa sig att svenskar har tröttnat på att ha en valuta som generellt är svag och gör att man är lite grann kusinen från landet när man kommer ut på kontinenten. Men det är fortfarande svagt stöd. Alltså, TV4 hade en undersökning för några veckor sedan. 25% av svenskarna enligt den är för euron och 50% emot. Och sen naturligtvis ett antal osäkra. På torsdag så kommer SCBs partisympatiundersökning, men även då eurosympatier. Så då får vi se i en lite större undersökning om så att säga, vinden har vänt. Men min gissning är att det kommer fortfarande vara ganska massivt motstånd mot euromedlemskap. Och så kan det absolut vara, och det är inte den argumentationen jag vill föra egentligen. Jag tycker vi ska definitivt prata om kronan, så att du får prata lite mer sen i den här podden, i det här poddavsnittet. Men vad jag vill hävda, och jag tror inte att du kommer att hålla med, är att vad det här handlar om är stora processer som har satts i rörelse ute i Europa. Och som har att göra med först och främst den ryska invasionen av Ukraina och vad det på sikt och på kortare sikt än vad vi faktiskt tror kommer att leda till för reformer av EU. Men jag antar att jag måste ta det här från början, Klaus, för att jag ska ha någon chans att övertyga dig om detta. Vad det i grund och botten handlar om är EU-utvidgning och att EU-utvidgning och EU-reform hänger ihop. Det har man ju sagt i många år förstås, även om man har gjort kanske varken det ena eller det andra. EU har 27 medlemsstater, nu blev jag osäker, ja det stämmer. Samtidigt finns det 9 officiella kandidatländer som då vill gå med och har status som officiella kandidater. Man har tidigare expanderat EU 2004 och 2007. Och sedan dess så har man så att säga låtsas förhandla med Serbien och Montenegro om EU-medlemskap. Och Serbien och Montenegro har i sin tur låtsas genomföra olika reformer. Och det här har gjort att hela den här utvidgningsprocessen har blivit något av en fars. Kan vi enas om det? Ja, alltså den är väl inte ens så att man har märkt av den så mycket. Och det kanske är definitionen av en fars då. Ja, precis. Ja, men den är lite på låtsas. Sen skedde då i februari 2022 den ryska invasionen av Ukraina som förändrade allt. Och jag tror inte att vi förstår hur mycket det här faktiskt har förändrat för Europa. Och det tog väl 4 dagar innan man officiellt började prata om att släppa in Ukraina i EU. Och det här gjorde man ju av geopolitisk nödvändighet, av att man kände att det här var rätt moraliskt och så vidare. Och sen dess så rullar den här bollen. Och det är den här bollen som jag då hävdar Ukrainas närmande till EU på något sätt som kommer att rulla även Sverige in i euron. Vågar du gissa hur? Du ser så. Ja, men det är väl någonting med den här kanelbullen då. Alltså, det är klart att Ukraina har ju redan drivit in Sverige i NATO, så att
Det finns ju en parallell där, och du ska få förklara det här till för det i mål hela vägen in i kaklet, men det är klart att NATO-motståndet, det är ju påminnt lite grann om euromedlemskapsmotståndet. Alltså det var ju tydligt motstånd mot att vara medlem i NATO under alla år, kan vi säga. Och sen så svängde ju folkopinionen i och med Rysslands invasion över en natt nästan, eller i alla fall väldigt, väldigt snabbt. Och hastigt lustigt så var det ju varken folkomröstning eller ens ett riksdagsval innan Sverige hade ansökt om medlemskap med liksom bred uppslutning i riksdagen bland de stora politiska partierna. Så att, okay, men jag ser då någon typ av liknande resa här. Men fortsätt. Ja, jag ska fortsätta berätta min historia här. Ukraina närmar sig ett EU-medlemskap på något sätt. Vi vet inte om vi pratar 10 år, 20 år eller 30 år, men den här bollen rullar. Och det gör att man har börjat prata om det här som kallas för EUs absorberingskapacitet, som då har blivit ett begrepp för hur många nya länder, hur stora ekonomier, hur många ekonomier och hur annorlunda kan de vara från det existerande EU för att EU ska klara av att så att säga absorbera dem. För det är inte så att om du säger ja till Ukraina så finns det andra länder som har varit kandidatländer betydligt längre som också tycker att de borde gå med förstås. Tar du in Ukraina då tar du nog in västra Balkan, Moldavien, kanske Georgien. Med absorberingskapacitet så vi kommer till ekonomin, men då pratar man ju också om bara hur EU ska kunna fungera. Om du har 27 länder jämfört med om du har 35 eller 36 och det finns specifika och viktiga politikområden där alla länder måste vara eniga, då blir det väldigt mycket svårare. Och det här var ju argumentet som till exempel Göran Persson använde för varför Sverige skulle backa upp den tidigare EU-utvidgningen 2004. Och det är ju att desto fler länder som går med i EU, desto svårare blir det att fördjupa samarbetet och blir då mer av ett Europas förenta stater som då till exempel Göran Persson inte ville ha. Så att göra EU större gör också att integrationen kommer att så att säga gå långsammare och kommer att gå i takt med den minsta gemensamma nämnaren förstås. Så det är ju en utmaning juridiskt. Vi har ju sett det här med veton, hur det har använts av inte minst Ungern som en så att säga förlängning av ungersk inrikespolitik, så använder man sitt EU-veto på massa olika sätt som man inte gillar. Så att hur ska man överhuvudtaget styra den här typen av mycket, mycket större EU? Det är en del av den här absorberingskapaciteten, någonting måste lösas. Och sen har ju det ekonomiska. Ukraina är ju jättestort, eller hur Klas? Det är jättestort, men det är ju en ekonomi som, jag menar, och det är väl det som hänger ihop med den här kanelbullen, att den är ju inte som riktigt integrerad i Europa, eller strukturen är inte riktigt av den kalibern som snittet för EU-länder är, tänker jag. Nej, visst. Nej, och där har man ju ställt de här officiella kraven som har att göra med juridiska systemet, korruptionen, oligarkerna, skydd av minoriteter, mediefriheten och så vidare. Och där har ju Ukraina en bit att vandra, vad jag förstår. Men det är ju jordbrukssektorns styrka helt enkelt. Man exporterar väldigt mycket säd. Och det här blir ekonomiskt svårt för EU att absorbera under nuvarande strukturer på grund av hur EU ser ut, EU-budgeten. Det är ju en tredjedel av den som då är Europas gemensamma jordbrukspolitik, CAP. Och den antar jag att du ogillar. Jag gissar att du ogillar den. Vem gör inte det, höll jag på att säga. Men det är väl nästan Sveriges officiella hållning att man är liksom tveksam till den typen av jordbruksstöd som sker inom EU. Det är direkta utbetalningar till bönder och det är kopplat till hur mycket land de äger, eller hur? Men det är liksom en jättedel av EU-budgeten som går till det här och en annan tredjedel går till att helt enkelt flytta pengar från rikare medlemsstater till fattigare medlemsstater i ett utjämningssystem. Och båda de här sakerna skulle påverkas väldigt mycket om man släppte in Ukraina i
EU, för att, eller Ukraina och de här andra potentiellt nya medlemsstaterna, för de har ju lägre tillväxt per capita än EU genomsnittet. Och då, samtidigt som Ukraina är väldigt stora jordbruksproducenter. Och då är det olika tankesmedjor som har räknat på det här. Men då är väl ett estimat som jag hittade att Ukraina skulle få under nuvarande system då netto 18-19 miljarder euro från EU-budgeten. Och det skulle innebära att många länder skulle behöva betala mycket, mycket mer in till EU. Och det här skulle kanske inte vara så populärt. Och ett land som Spanien skulle då på grund av vad det här skulle ställa till med i det nuvarande systemet gå från att bli ett land som netto får pengar från EU till att bli då en nettogivare till EU-budgeten. Och det här är inte så svårt att se att det här är politiskt väldigt svårt, eller hur? Nej, men det skulle ju bli kontroversiellt definitivt. Man kan ju tänka sig flera länder som skulle protestera, inklusive franska bönder som kan vara ganska högljudda. Mm, deras tröskel till att protestera är inte generellt inte jättehög heller. Nej, precis. Nej, nej men det här går ju inte. Och det tror jag man förstår i Bryssel, att absorberingskapaciteten här funkar inte om man inte gör om systemet. Så därför finns det olika förslag kring hur man ska göra om systemet, alltså hela EU. Och där kommer nu kanelbullen. Och kanelbullen är inte det officiella namnet på det här förslaget på något sätt. Men det är en idé om ett EU i fyra hastigheter. Och där man då skapar en inre kärna, mitten av kanelbullen, som är väldigt geggig och integrerad och gosig och mycket socker och extra allt. Och sen har man då tre andra nivåer av EU-medlemskap runt det här. Och då, så att du har en inre kärna som då, enligt det förslag som är det som har diskuterats mest och som har fått fransk och tysk uppbackning i någon mån i alla fall, så är det en inre kärna av kanelbullen som består av euroländerna och Schengenområdet. Sen har du en nivå två där då Sverige skulle hamna, som är då nuvarande EU. Sen har du en tredje nivå av medlemskap som då är att man på något sätt deltar i EUs gemensamma marknad och tullunion. Och där skulle man ju, och sen finns det då ett fjärde nivå som är någon slags, jag vet inte, väldigt light medlemskap, men där skulle man kunna tänka sig Norge, Storbritannien. Så det här är intressant ur ett brittiskt perspektiv när man kanske nu vill närma sig EU på något sätt i alla fall. Folkopinionen här har ju svängt. Man ångrar sig lite. Ja, man får ångra sig i livet. Så det här är helt enkelt kanelbullen, ett EU i fyra hastigheter. Och de här idéerna är ju inte nya, det är bara att de har mer stöd än tidigare. Det har ju länge sagts att det är ju också har ju drivits från brittiskt håll. Det var ju någonting som Storbritannien drev när man ville stanna kvar i EU, så ville man gärna att EU skulle förändras åt det här hållet och att det då skulle kunna finnas olika hastigheter eller olika nivåer på EU-medlemskap. Men då var det stängd dörr i ansiktet och nej, det är ett form av EU-medlemskap och det är viktigt att hålla i det här. Men grejen är, och det är därför jag tycker det här är intressant, att det går ju inte, och det är det jag tror att folk förstår, det går inte att hålla fast vid den modellen av ett EU i en hastighet om man ska ta in Ukraina. Och grejen är att du måste ta in Ukraina på något sätt. Alltså kommer vi att få en kanelbulle, och det här kan börja rulla ganska snabbt redan i höst med den nya EU-kommissionen. Och då kommer Sverige behöva ta ställning till hur man ser på sig själv i EU och ser på sig själv i förhållande till euron. Köper du min analys, Claes Måhlén? Alltså det är ett antal antaganden här som man kan ifrågasätta. Delvis den politiska kraften för att ta med Ukraina i EU. Men jag är inte statsvetare, så att det överlåter jag med varm hand till dig. Jag tror fortfarande. Spell it out. Nej, men just att det skulle vara. Det finns absolut en. Liksom, det finns ju onekligen en stark vilja att hjälpa Ukraina. Det är bara frågan om det här skulle vara någon
alltså hur snabbt det här skulle kunna gå att genomföra och om det är prioriterat i liksom det arbetet med att hjälpa Ukraina just nu. Men den andra biten är just hur Sverige ska se på de här olika spåren. Just nu har vi trots allt valt spår två, det vill säga inte det mest integrerade samarbetet som ju redan idag är eurosamarbetet. Och där så är frågan, om man drar parallellen till NATO-opinionen som ju svängde starkt. Alltså min utgångspunkt egentligen är så här. De stora politiska partierna i Sverige kommer ju inte att lyfta den här frågan om man inte ser en vändning i opinionen. För att man vill liksom inte stöta sig med den. Man behövde ju inte stöta sig med den när det gäller NATO. Utan då kände man liksom att man kunde genomdriva det utan att det skulle bli en backlash i valet som ju sen följde. Den här gången så är det ju svårt att se att jag har svårt att se att det skulle bli samma snabba vändning. För att det är ju det att det vi har sett i svensk opinion som när eurosympatierna har ökat så har ju det hängt ihop med en svagare valuta. Och det är klart att kronan skulle kunna försvagas igen. Vår prognos är att den förstärks just nu, är den liksom, har den lite medvind igen. Har inte du sagt det jättelänge? Det är frågan om... Nej, precis. Så det är bara frågan om... Om det här är, det är liksom inte uppenbart att det är de andra faktorerna som ju följer på ett euromedlemskap som påverkar svensk opinion. Och jag skulle ju nog säga att svenskarna, eller majoriteten av svenskarna, de som är för euron just nu, eller det liksom i den mån det ökar ett stöd, är nog snarare kopplat till att man vill ha en fast växelkurs. Att man inte vill se en valuta som försvagas. Snarare än att man vill integreras mer med i eurosamarbetet, i EU-samarbetet då. Där kan man ju säga att man kan ana i alla fall i opinionen att det finns ju en viss skepsis mot att överlämna ännu mer makt till Bryssel och i det här fallet då till Frankfurt där ECB sitter. Och det skulle ju onekligen följa. Så att jag tror att en eurodebatt som jag tror fortfarande skulle bli helt nödvändig för att det här skulle kunna genomdrivas. Då skulle man ju lyfta de frågorna som också lyftes 2003 tillbaka till Göran Persson som ju förvisso var positiv till euron. Men det handlar ju inte, man behöver inte gå så långt som att säga att det ska bli Europas förenta stater, men det blir ju mer av federation, man överlämnar mer makt till det gemensamma samarbetet än att ha den i Sverige. Det liksom följer på en gemensam valuta. Och då måste man, tror jag, upp med lite fler positiva följdeffekter eller snarare drivkrafter än det som du så här långt har presenterat, tänker jag. Okay. Men då tycker jag att vi gör så här, Claes. Jag tycker att vi tar det ekonomiska. Nu tar jag liksom på mig att svara för folkopinionen här. Det kanske är lite att axla det, men det är min bild i alla fall så här långt. Mm, det är du med fingret på folkpulsen, som alltid. Nej, men jag tycker vi gör så här, vi tar det ekonomiska, vi går tillbaka till The Old Red Lion Pub i Whitehall i London. Och de här fem ekonomiska testen för brittiskt EU-medlemskap. Och så tittar vi på, vi applicerar dem på Sverige helt enkelt. För jag tycker det är ändå ett bra sätt att tänka, okej, folkopinionen är folkopinionen, den kan förändras. Men låt oss prata om vad som vore ekonomiskt bra för Sverige. Och då, det första av de här ekonomiska testerna var helt enkelt det som var uppe när vi folkomröstade i Sverige. Och det är ju förstås om det var bra för ekonomin att ha en ränta som sattes i Frankfurt. Du inte hade möjligheten att föra en självständig penningpolitik. Och där, jag vill faktiskt tillägga för lyssnarna här, jag var ju faktiskt mot euron. Så det är inte så att jag sitter här och driver den här kanelbullelinjen mot kampanjen, precis. För att det är en kampanj, utan det är bara för att jag tycker det är intressant med de här stora rörelserna ute i europeisk politik just nu och vill försöka ta hem dem till Sverige, för jag tror det är viktigt att vi har den här debatten. Jag tror man också måste erkänna att det här argumentet, det är så att säga första ekonomiska testet för euromedlemskap eller euromedlemskap som du vill säga, där har ju lite hänt, eller hur, på 20 år. Jag skulle säga att det här argumentet mot euron är svagare idag.
Alltså det, jag var ju moderator ganska mycket när det begav sig 2003. Alltså i debatter eller liksom så, lite events där när det gäller för och emot. Och jag brukade ju presentera den här liksom lite tråkiga synen att det är inte det avgörande för Sveriges ekonomiska utveckling och utveckling i övrigt heller, om vi är medlemmar eller inte. Det är många andra faktorer som är liksom strukturella, infrastruktursatsningar, liksom utbildningsnivå, liksom massa andra grejer som inte direkt påverkas av om man är med i euron eller inte. Det är alltid det här kontrafaktiska är svårt. Man kan ju titta på länder som Finland som har euron och har haft det. De har ju generellt sett gått svagare än Sverige BNP-mässigt sen, ja, egentligen från när man vill veta, höll jag på att säga, men i alla fall sen euros införande. Och det gäller även de senaste åren. Det behöver inte alls ha med euron att göra. Jag skulle säga att det hade inte varit helt lätt att förändra sida just nu och säga att det är självklart att, och så vidare. Utan det är inte helt tydligt. Det är inte helt tydligt. Kommer ni ihåg granbarksborrarna, apropå eurodebatten för 20 år sedan? Jag blev påminn om det här ordet som jag helt hade förträngt för några månader sedan. När jag pratade med en tidigare riksbankschef faktiskt om euroomröstningen, så påminnde mig om det här begreppet granbarksborrchocken. Vem var det då? Ja, det. Kan vi ta någon annan gång? Du får inte nämna det. Jag får inte så att säga, bränna mina källor här. Nej, men granbarksborrchocken. Du svarar inte på frågan. Kommer du ihåg granbarksborrchocken? Ja, du har ju berättat den för mig tidigare. Men jag kom inte ihåg den då. Du får berätta för lyssnarna. Nej, men det var den här idén apropå varför man inte ska ha en ränta som sätts i Frankfurt. För att visst, det kan ju vara så att hela euroområdet drabbas av gemensamma chocker. Det såg vi ju inte minst under pandemin. Och då går det jättebra för Frankfurt att sätta den räntan för alla länderna. Men vad händer om det händer någonting väldigt specifikt svenskt? Och då det mest specifikt svenska som finns är granbarksborrar, som är en typ av skadeinsekt, tror jag. Tänk om vi fick en attack av granbarksborrar som slog ut hela den svenska skogsindustrin. Det här skulle skapa problem för svensk ekonomi, men det skulle knappast vara någonting som ECB i Frankfurt brydde sig om. Och alltså blev det här då ett begrepp för vikten av att kunna föra sin egen självständiga penningpolitik. Men för att komma fram någonstans här i denna vindlande diskussion, Claes, så skulle jag vilja... Vad är vi kanelbullen, undrar ju alla. Vad är kanelbullen? Så skulle jag väl vilja säga att eurozonen är ett mer ultimat valutaområde, för att påminna lyssnarna om andra ord som vi hörde väldigt mycket av för 20 år sedan. Den europeiska ekonomin är mer lik, eller mer enhetlig heter det, än vad den var för 20 år sedan. Och alltså är det här problemet med räntor satta i Frankfurt mindre, granbarksborgarna till trots. Håller vi med om det, Claes? Ja, men alltså, och det kan man nog säga, och delvis av fel skäl, för att då var det ju ganska stora spänningar, och det blev ju väldigt tydligt under eurokrisen. Eurokrisen, skuldkrisen kan vi kalla det, så slipper vi ordet 2011, som kulminerade ju den 2011-2012. Då var ju Tyskland liksom den superstark, största landet, fortfarande största landet naturligtvis, men nu är det nästan så att istället för att Italien då, som ju var ett av de sjuka länderna i Europa, har anpassat sig till Tyskland. Så om man ska vara lite elak kan man säga att Tyskland har anpassat sig till Italien. Alltså, nu har de ju en industri som inte alls är lika självklart stjärna på himlen som det var då. Massa med liksom utmaningar där, omställning till elbilar till exempel. Och sen en demografi då, som också ser egentligen mer lik ut än sydeuropeiska, alltså långsam befolkningstillväxt eller till och med krympande befolkning. Ja, men man kan säga att det är mer homogent, och man kan ju också säga då när det gäller just penningpolitik, för där har vi ju trots allt vad som har hänt sen vi röstade nej, att svensk och europeisk penningpolitik är ju inte väsensskilt. Och tidigare riksbankschef, vem vet, kanske var den du pratade med, brukar ju prata om elefanten i rummet i den
alltså elefanten inte i rummet utan i Bryssel på kontinenten, som ju sprutade vatten och stängt överallt inklusive Sverige. Så att när det var svårt att värja sig från europeiska penningpolitiken. Vem är elefanten? ECB elefanten? Vem är elefanten? Jag är inte med i din... ECB elefanten som sprutar vatten. Okay. Och vi liksom, det sköljer över oss och Riksbanken måste i praktiken bedriva samma penningpolitik. Ja, det är ju Stefan Ingves som hade den analogin. Och han har ju också kommit ut som euroförespråkare, kanske av samma anledning då. Nu har ju Riksbanken faktiskt den här gången varit sådan att de har agerat innan ECB gjorde, så man har ju inte följt John här, utan man har liksom lett utvecklingen lite grann. Får vi se vad som händer framöver. Men det är klart att penningpolitiken är ju inte helt olik, har ju inte varit helt olik den europeiska, så kan man ju säga. Men det kanske är just för att skogsindustrin inte har drabbats av den här skadeinsekten. Granbarksborren, Claes. Återgå till The Red Lion i Whitehall i London. Så test nummer två för det brittiska euromedlemskapet, som vi då försöker applicera på Sverige här, det var då om det fanns tillräcklig flexibilitet inom euroinstitutionerna att hantera olika typer av kriser och chocker. Och det måste man väl ändå säga att inte minst pandemin visade. Lite kort. Absolut, ja, pandemin, men man har ju också eurokrisen där det ju, man genomförde ganska drastiska åtgärder för att backa upp. Det var ju Grekland som var mest på fallrepet den gången, men även efter det och under pandemin så genomfördes såklart stora åtgärder från både folkvalda och ECB. Och man har ju också ett ramverk inom ECB som är ju mer lämpat för att minska risken att vissa länder drabbas av marknadens missnöje. Alltså då pratar vi ju om den typen av statsfinansiella kriser som dök upp då under skuldkrisen. Så att ECB har ju lite mer av en backstop idag. Det kan man ju vara för eller emot, för att det sätter ju mindre press på politiker att se till att statsfinanserna är i gott skick. Men på det sättet kan man säga att man har ju testats, man har genomgått kriser och också ändrat ramverket eller ändrat liksom, ja, ändrat systemet lite grann efter det. Mm. Och sen de sista tre ekonomiska testerna för EMU-medlemskap, det var nummer tre: kommer medlemskap i valutaunionen skapa bättre förutsättningar för företag som vill investera långsiktigt? Där finns det väl ett case att säga att det vore det väl kanske i svenskt fall. Nej. Ja, kanske. Alltså det är möjligt att just svenska kronans trend har gjort att vissa investerare avvaktar. Det går inte att utesluta. Jättesvårt att föra bevis, men det är klart att om du investerar i någonting som är lite mer långsiktigt och tänker att du då också tar på dig valutarisken, och så ser du en valuta som har trendat svagare. Men det är ju lite, ja, det är liksom inte något utropstecken där, utan det är väl också lite så där tveksamt. Nej, jag började hålla med. Och sen nummer fyra är väldigt specifikt för Storbritannien, men det är ju en stor fråga för Storbritannien, eller vad det är, och det var ju förstås om EU-medlemskap skulle gynna Londons finanssektor eller inte. Och sen nummer fem, det var då om, och den här är ju nästan omöjlig att svara på, om euromedlemskap skulle leda till högre tillväxt och stabilitet och skapa jobb. Och det, där har vi redan sagt att det är väldigt svårt att säga, eftersom kontrafaktisk historieskrivning är svårt. Men låt oss ta den fråga som inte är elefanten i rummet, eftersom Stefan Ingves redan tydligen har definierat vad som är elefanten i det här fallet. Så jag håller mig till min kanelbulle och slänga in det andra begreppet som vi har dansat runt här ett tag, och det är ju det ord som Carl Bildt, tror jag, formulerade någon gång när det var dags för eurodebatt för länge sedan, när han pratade om den svenska kronan som en skvalpvaluta och risken att vi, om vi ställde oss utanför EMU, skulle bli en skvalpvaluta. Och där har han väl ändå haft rätt, Claes Måhlén. Kronan har ju trendat svagare, inte direkt efter folkomröstningen då 2003, den var ju stabil där, och sen så tappade den mycket under finanskrisen, och sen efter, apropå Stefan Ingves 2015 fram, så bedrev ju Riksbanken en penningpolitik som ju kanske inte explicit men rätt tydligt ändå var ägnad åt att försvaga den svenska kronan. Så att det är klart att det lyckades man ju med, och jag skulle säga att investerare
som tittar på valutor har nog det lite grann i bakhuvudet när de tittar på svenska kronan nu, att vi har haft liksom en centralbank som kanske tydligare än andra centralbanker just har försvagat valutan, även om man inte intervenerade för att göra det, inte sålde svenska kronor explicit av den anledningen. Men så att det finns, är det en skvalpvaluta av andra skäl, alltså man kan ju, det är inte helt lätt att förstå valutor eller varför de beter sig som de gör. Vi gör alltid så gott vi kan. Är det någon som begriper? Jag ska förstå det. Du ska förstå. Det är samma sak som att du faktiskt förstår det. Det är helt okej om nej, precis. Det här är ett så kallat safe space. Ja, men vi har några faktorer som sticker ut, för, kanske mer för Sveriges del än för andra länder. Och en där är, som ju har pratats mer och mer om under senare år, som egentligen inte har så mycket eller inget alls med euromedlemskap att göra. Men det är ju att vi har ett sparande i Sverige som är ganska tungt på riskfyllda tillgångar, aktier typiskt, det är så vi svenskar gillar att spara. Man kan kontrastera det mot till exempel tyskar som sparar mycket i obligationer, till exempel säkrare tillgångar, brukar de definieras som då, eller är det liksom över tid större volatilitet i aktier. Men å andra sidan en bättre avkastning. Så att det har ju varit ett lyckosamt sparande för svenskar. Men det innebär att vi, eller måste inte innebära, men det blir ofta så eftersom man har en begränsad mängd av aktier på den svenska marknaden att man också sparar utomlands. Och i Sveriges fall så handlar det om att man köper mycket amerikanska aktier, inte minst både via pensionssystemet men även privatpersoner gör det. Och då flödar det ut pengar ur Sverige. Och sen kommer inte de tillbaka i samma omfattning, för andra hushåll beter sig inte likadant, så det kommer liksom inte tillbaka lika mycket pengar. Så att det där är någonting som man nog får tänka sig påverka svenska kronan och skulle kunna, när de här pengarna ska tas tillbaka för att folk pensionerar sig, man ska då konsumera upp sparandet. Ja, då skulle man kunna tänka sig att kronan förstärks. Så jag tycker att skvalpvaluta är nog lite elakt, men det är klart att den har tagit stryk av olika anledningar. Den är ju typiskt en riskvaluta, det vill säga den brukar må bra när det är stigande börser och överlag liksom god global konjunktur. Så har ju inte varit fallet den här gången. Det tror jag många känner till, att börsen har ju generellt sett utvecklats bra och kronan har varit svag ändå. Ja, då kommer man in på det här som har varit lite speciellt i den här cykeln, att Sverige är en inte bara öppen exportdriven ekonomi utan också med höga skulder i hushållssektorn, och de skulderna är räntekänsliga, och då har man varit orolig för svensk ekonomi. Får vi se vad som händer nu när vi liksom har passerat kulmen för räntor. Riksbanken har börjat sänka räntan. Det har ju sammanfallit med att kronan har förstärkts. Hänger det ihop med att man investerare orar sig mindre för svensk ekonomi? Ja, kanske. Det är inte uteslutet i alla fall. Men kan du förklara för mig varför den svenska kronan i den här bemärkelsen har skvalpat så mycket mer neråt än vad den schweiziska har, apropå små länder som inte är med i euron? Jag menar, om man tittar tillbaka, om Sverige hade gått med i EMU när det var aktuellt, då hade euron varit värderad till 9-10 eller någonting svenska kronor. Så ser det ju inte ut idag, och det där är väl inte riktigt den utveckling som man förväntade sig, och det är väl inte minst någonting som Lars Calmfors, ekonomen som på sin tid utredde euromedlemskapet och nu i alla fall lyfter fram som ett argument till varför han har, bland annat till varför han har ändrat sig. Men vad jag inte förstår är varför kronan går så annorlunda jämfört med den schweiziska valutan. Ja, men, och då är det egentligen så att den schweiziska valutan, schweizerfrancen, sticker ju ut mer än den svenska kronan. Så att, typiskt nu har det varit så att små valutor har gått svagt när dollarn är stark. Så dollarn är generellt sett stark mot egentligen alla valutor. Och minst då mot schweizerfrancen. Och då är det egentligen, varför är schweizerfrancen så stark? Ja, men där får man nog tänka sig att det har att göra med en historik som kanske delvis försvagar den svenska kronan. Man är van att svenska kronan försvagas, man är van att schweizerfrancen förstärks, och den tenderar att förstärkas i oroliga tider. Så det är en så kallad safe haven-valuta, alltså en trygg hamn att gå till om det blåser, stormar på valutahaven. För att man sätta sina pengar i ett schweiziskt bankkonto, eller? Ja, men den historiken eller den liksom strukturen som man har när det gäller banksektorn har säkert med det här att göra också. Och vi har ju inte alls samma historik där när det gäller hur vårt finanssystem ser ut och vad det har tjänat för roll genom historien.
Men det som är intressant med jämförelse med Schweiz är att de har också en ungefär lika stor exportsektor som Sverige. Och det är ju, kan man tycka, överraskande med tanke på valutan då som trendmässigt förstärks, vilket ju typiskt är dåligt för exportbolag. Men då är de mer i sektorer där de har, där de är prissättare, så de behöver inte i samma omfattning som svenska bolag, exportbolag, förhålla sig till ett världsmarknadspris, utan de är priset. Och det, om ni tänker på schweizisk klocka eller? Ja, men klockindustrin är väl det liksom bästa exemplet på det. Alltså att man sätter det pris man vill och världens konsumenter av schweiziska klockor köper. Men de är inom andra sektorer där de har pricing power, som det heter, läkemedelsindustrin och även delar av liksom industrin, generellt verkstadsindustrin, där de har en del högteknologisk export. Så att det är inte så smalt. De har lyckats hålla en exportsektor vid liv, men jag tror också att banksystemet och banksektorn, hur den har fungerat, är en faktor här som skiljer dem mot andra länder. Okej. Ja, så för att stärka den svenska kronan så kan vi helt enkelt sälja våra amerikanska tech-aktier och vi kan skaffa oss ett lite mer så här James Bond-skurkaktigt hemligt banksystem. Är det din Jag tror det är ganska långt ifrån egentligen båda dem. Mm. De recepten för en starkare valuta. Eller så kan vi gå med i den innersta kärnan i kanelbullen som en annan lösning. Nej, men bara för att ta då ska man bara säga så här att de som drömmer om 9 och 10 mot euron ska nog inte förvänta sig att den drömmen besannas, om det skulle bli som din spaning antyder då, att vi skulle gå med i jorden. Utan då är det ju en ny runda. Och då kommer man ju titta på, okej, vad har kronan handlat mot jorden under de senaste åren? Och det är klart att det är väldigt långt ifrån 9-10. Och när vi försöker modellera vad som skulle vara rimlig, eller vad som är liksom en neutral växelkurs, en normal växelkurs, då tror vi att den är betydligt starkare än idag, men kanske omkring 10 mot euron, snarare än en dagens då liksom 11:30 någonstans där vi ligger just nu. Vi har varit uppe och snuddat vid 12, men det är fortfarande åtminstone en krona svagare än vi hade när det förra debatten begav sig. Mm. Och de huvudsakliga problemen med att ha ekonomiska problemen med att ha en svag valuta, förutom det som vi alla känner till, att det blir dyrt att åka på semester eller att, som jag, få betalt i hög grad i svenska kronor och bo utomlands, det är inte så kul just nu. Men de ekonomiska problemen med det som brukar lyftas fram är väl dels att det är inflationsdrivande. Och det andra som är ett lite roligare argument tycker jag, det är att det gör exportföretagen lata. Mm. Det kan man ju säga, det är ju helt klart en tänkbar effekt. Det vill säga, om man har en medvind som hela tiden gör det lättare att konkurrera på världsmarknaden, så behöver man inte effektivisera i samma omfattning som andra länders bolag. Inte lätt att föra i bevis det heller, för att vi ser inte att produktivitetstillväxten generellt i Sverige, till exempel sedan euron infördes, har varit svagare än euroområdet, utan snarare tvärtom. Så att det är, i teorin skulle man kunna tänka sig det, och det är lite grann samma, det diskuterades ju mycket när vi hade nollränta eller till och med negativ räntor, att det gjorde att företag som inte egentligen, så att säga, förtjänade att överleva, det var en så lätt miljö att överleva i att man fick liksom så kallade zombiebolag. Man skulle kunna tänka sig zombieexportbolag, men det är inte lätt att hitta det i statistiken. Mm. Ja, bra ord där, zombiebolag. Skvalpvalutor, zombiebolag, kanelbullar, vi har sprutande elefanter, vi har skvalpvalutor. Många bra granbarksborrar, hur kunde jag glömma granbarksborrarna? Ja, många bra ord. Och bara för att ta det lite kort också, inflationsdrivande, stämmer det? Svaga svenska valutan. Ja, alltså, om man har en valuta som trendar svagare, och det är ju inte många som... Så här, det är inte liksom vad Riksbanken tänker sig. De tänker sig att kronan kommer förstärkas. Men det är klart att för importörer blir det ju ständigt dyrare, och det behöver ju de kompensera sig för genom att höja priset mer då än om valutan är stabil eller om den till och med skulle förstärkas. Men så att vi ser ju att kronan är ju en av de pusselbitarna som Riksbanken vänder på ständigt, och därmed så påverkar det penningpolitiken.
Och är ju antagligen en orsak till att svenska inflationen var högre än euroinflationen under den här höginflationsepoken som alla har i färskt minne. Men om kronan förstärks nu, som vi tror, då kommer ju det gå i motsatt riktning. Det vill säga att det kommer hjälpa Riksbanken att hålla ner inflationen. Så att det beror på vad man tror ska hända med kronan. Nej, och det som kommer hända med kronan i den argumentation som jag försöker driva i det här avsnittet är ju att vi kommer att avskaffa den och vi kommer gå med i euron. Jag är inte helt säker på det. Jag tror att det händer på sikt och jag drar argumentationen så pass hårt för att jag på riktigt tycker att den här utvecklingen i Bryssel eller ute i Europa verkligen rullar åt kanelbullehållet på ett sätt som det är svårt att se några alternativ till egentligen. Det blir så ibland i storpolitiken att det händer saker och ting som leder till vissa saker, som sätter vissa saker i rörelse. Och inte för att på något sätt bli deterministisk och att saker och ting är oundvikliga, vill jag väl tack och lov i demokratier, i alla fall i vår del av världen och så vidare. Men det är någonting, riktigt stor politisk förändring i min erfarenhet, och nu ska jag säga något ganska pretentiöst, men jag tror att det sker just i kombinationen av de här väldigt stora rörelserna och det väldigt finstilta. Och det tror jag är den andra aspekten. Ah, eller hur, var det fint? Vi kan processa vad jag sa en stund och tänka på hur bra det var. Okej, nu är vi klara med det. Nej, men vad jag menar med det finstilta är att för frågan är ju verkligen, om vi går mot ett kanelbulles Europa, det kan börja komma förslag om det här redan, eller mer formella förslag om det här redan i höst. Vad kommer varje nivå av den här typen av nytt EU-medlemskap i så fall att innebära? Vad är det finstilta? Och är det så att det finstilta för att vara med i kanelbullens innersta och gosigaste kärna faktiskt har att göra med inre marknaden på det ena eller andra sättet, tillgången till den inre marknaden eller vissa delar av den eller någonting åt det hållet, då blir ju kostnaden för att inte vara med i den inre kärnan mycket, mycket större för Sverige. Och var de här diskussionerna kommer landa, det vet vi absolut inte än. Men de kan landa där, helt enkelt. Och där, det är de frågorna som Sverige måste ta ställning till. Och i kombination med att, apropå The Red Lion Pub i Whitehall i London och de här ekonomiska testerna för euromedlemskap. Jag skulle säga, som själv har varit euromotståndare, att det ekonomiska caset för att stanna utanför är svagare idag. Ja, då är det en annan spelplan. Och den här Ukraina-bollen, den rullar, och det har att göra med geopolitik och inte bara. Där skulle jag vilja argumentera mot dig lite, Claes, för du pratade om det tidigare som att det här var någonting som vi eller Europa gjorde för Ukraina, men jag tror att det också är någonting som Europa gör för sin egen skull. Man försöker desperat, så att säga, behålla sin plats som en spelare på i världspolitiken, för det är en reell risk att den här kontinenten håller på att bli bara ett schackbräde eller en spelplan för den stormaktsrivalitet som vi ser nu mellan USA och Kina. Och Europa kämpar för att, så att säga, behålla sin egen röst och behålla sin egen plats. Och att då stå upp mot den Vladimir Putins aggression och liksom ta in Ukraina på något sätt i den europeiska gemenskapen och också säkra upp de här andra länderna. Jag menar, Serbien har ju försökt gå med väldigt länge, jag tror man har varit sedan 2012, men tittar du på opinionsstödet för EU-medlemskap i Serbien så har det gått ner väldigt, väldigt mycket. Och det är ju, du har ju kinesiska intressen, Xi Jinping åker dit, det är ju likadant i Ungern som vänder sig mot Kina på olika sätt och kinesiska intressen där. Det här är ett stort politiskt spel där Europa desperat måste visa att man fortfarande är en kraft att räkna med, och det ligger ju i Sveriges intresse att Europa förblir. Så jag tror att den logiken är så stark att man faktiskt kommer att reformera EU ganska radikalt i enlighet med någon form av kanelbulle. Sen är det svårt, och det är säkert lyssnare nu som tänker på fördrag och folkomröstningar i Frankrike om nya medlemsländer och hur förändrar man fördrag, och att där finns det ju tankar om att den inre kärnan i kanelbullen skulle kunna gå vidare med någon form av
separat fördrag eller hur tusan det funkar. Men de brukar ju kunna hitta en lösning i Bryssel när de verkligen vill. Så att, vad jag försöker säga är bara att det här är geopolitik, det här är storpolitik, och i kombination med att det kan vara saker och ting i det finstilta för den här typen av EU-reformer som gör att det i mycket högre grad kommer ligga i Sveriges intresse att faktiskt fundera på allvar om man vill vara mer i kärnan av EU än inte. Och det gör att de här diskussionerna kommer och de är viktiga. Har jag övertalat dig? Övertygat dig? Nej, men man kan säga så här, vi har ju inte bara amerikansk politik att följa då under hösten, utan även europeisk kommer bli väldigt intressant. Ja, och jag tror att det är svårt, för att om man ska säga någonting som vi journalister är sämst på, eller vi är dåliga på många saker, men jag tänker ofta på att vad vi är dåliga på är just, vi är dåliga på att rapportera om de här riktigt, riktigt stora rörelserna, och vi är också dåliga på att rapportera om det finstilta, utan det mesta av vår nyhetsrapportering och analys ligger där i mitten kring de liksom medelstora tingen och reformerna. Och jag skulle då hävda att de riktigt stora förändringarna sker i kombination av det riktigt stora och det riktigt finstilta. Och det är ju ett av skälen till att vi kanske är dåliga på att faktiskt föra en europeisk debatt också. Nej, men jag känner att du är skeptisk. Nej, men jag är nyfiken på utvecklingen. Ja. Nej, men det. Jag tror att det kan ta längre tid. Ja. Ja, men det kan det absolut göra. Det kan det absolut göra. Men jag tror att den här bollen är i rullningen och det går åt det här hållet, och det är ju en ganska, ganska stor sak. Det var ju väldigt kontroversiellt för bara några år sedan att EU skulle gå åt det här hållet med olika nivåer på medlemskap. Men jag tror att det finns möjligheter för Sverige där. Men att mycket förstås handlar om det ekonomiskt finstilta. Så att, nej, men vi får gå till The Red Lion Pub nästa gång du kommer till London, Claes, om du är beredd att lämna finansdistriktet, eller om du känner dig lite otrygg. Jag kan nog jag hänger med dit. Du hänger med dit för min skull, och så du får guida mig. Jag ska hålla dig i handen. Det är inte den sunkigaste pubben man kan gå till, men jag vet inte om det säger så mycket. Brittiska pubbar, det är ju en viss typ av sunkcharm som kommer med det konceptet. Ja, vi får se. Kanelbullar, granbarks, borrar, mycket som händer i världsekonomin, och den svenska kronan, den skvalpar på, och du kan lyssna på oss igen nästa vecka. Det här var Världsekonomin med Katrin och Claes.